Och du med en sötnos, ja. Sötnosisar. Vill du ha mer mat? Det är kanske en dum fråga. Vad tycker du, Dennis? Vad ska det vara? Bra. Det är inte farligt. Ni tjejer så äter Dennis godis. Ja, vad härligt att känna. Så lite mage. Tjena du och Henry. Och Dennis äter. Ja, det är gott när man känner magen. Ja, lille Henry, gosse. Gosse Henry. Henry, gosse. Jag är snäll. Mamma har inte försvunnit, nej. Du är rätt nöjd om situationen, va? Inte så farligt att veta, mamma. Nej, men jag vill att de ska vara här. Var är mamma? Ja, hon är bortrest. Hon är i solen. Ja, men jag då? Jag vill också vara i solen. Ja, men du får inte lov att resa utomlands. Och jag visste. Får resa vad jag vill. Okej då. Jag är den som bestämmer här. Just därför måste du vara hemma. Du är den som bestämmer. Ja, det är jag. Har du något mer att säga till mamma, Dennis? Mamma, jag älskar dig. Lillebror vill bara kela. Ja, men det är så härligt och skönt att få kela. Och kela med magen. Du är duktig på det, Fabio. Får vi göra snart, va? Ja, jag kommer ner 2 gånger om dagen.